Marcus Högberg dyker upp lite oväntat i Sverige får man säga. Berätta lite om turerna när du fick beskedet att du skulle få hänga med laget över. Jag fick reda på det för några dagar sedan och blev självklart jätteglad över att få den här chansen och få vara med jättebra spelare och så där, så att det är jättekul. Hur har det varit då under hösten här första tiden borta i Nordamerika sen du drog över och lämnade Linköping efter förra året? Nej, det har varit lite tufft där. Jag hade en bra kamp i september där och sen så är vi fyra målvakter i AHL där, så jag har fått varit nere lite i SHL i två veckor och sen så blev jag uppkallad förra veckan och ja, här är jag nu i alla fall. Så. Vad den erfarenheten var det för dig? Nej, det har varit jätteviktigt. Jag var inte beredd på att åka ner dit, men som sagt, jag behövde ju matcher så att det var bra att jag kunde få några matcher och liksom kunde få spela några matcher. Sen så har det varit lite tufft mentalt liksom när man kommit över ny kultur och allt möjligt, så att jättebra. Vad känner du lite kring möjligheten att få se dagsljuset här i Globen på fredag lördag när ni är tre keeper här? Nej, det är såklart jättekul att få se Ottawa spela här och liksom se och lära lite hur spelarna gör och lite sånt där runt omkring också, så att jättebra. Kastas rakt in i den här snacket och diskussionen som pågår överallt runt omkring oss om Matt Duchene förstås efter den här stora traden. Hur har du liksom reflekterat över det då? Nej, inte så jättemycket. Men det man har sett av han är ju jättebra, bra spelare och skicklig, så att det ska bli kul att se han här på fredag. Har du haft någon koll på Linköping då med Jakob Johansson och monstret nu i kassen? Ja, jag har försökt följa så mycket som jag bara kan. Vad jag har sett så tycker jag att det har sett bra ut och har nästan daglig kontakt med Jakob. Så att jag följer dem mycket.